Att börja programmera kan kännas lite svårt. Då är det bra med enkla verktyg såsom Scratch. Det är gratis och är för barn och unga som vill komma igång med programmering. I Scratch kan man programmera med förkodade block som sätts ihop som pusselbitar. Detta bildar olika skript. Scratch finns på adressen scratch.met.edu. Här kan du välja att skapa ett gratis konto så att du kan spara och dela dina projekt med dina vänner. Du kan också bara logga in om du redan har ett konto. Klicka på knappen Skapa för att börja koda. Men hur fungerar Scratch och hur får man sin gubbe att börja röra på sig? Häng med så lär vi oss steg för steg. Man kan tänka att Scratch är en teater. Det är en katt som står på en tom scen, men den vet inte vad den ska göra för den har ingen manus. Det är du som ska bygga upp den här scenen och skriva manuset. Till vänster ser du ett bibliotek av olika pusselbitar. De är små manusbitar som är kodade att göra olika saker och kan få till exempel katten att börja röra på sig. Om du klickar på färgblocken med teman hittar du olika kodbitar. I mitten finns en tom manusyta. Hit kan du dra in kodbitar som du vill använda i ditt projekt. Om man vill få katten att börja röra på sig väljer du temat rörelse och drar in pusselbiten gå 10 steg. Klicka på blocket så ser du att kattfiguren börjar röra på sig. Men man vill ju att den ska gå framåt hela tiden, eller hur? Vi måste därför kontrollera koden. Välj temat kontroll och dra in kodblocket för alltid så att det ser ut så här. För alltid är en loop som gör att koden som ligger i den görs om gång på gång. Det vore bra med en startknapp på projektet också. Ser du den lilla gröna flaggan över katten? Det är en startflagga för ditt projekt och den röda är en stoppknapp. Vi lägger till ett startblock för vår kod. Den hittar man under tema händelser. Dra in blocket med den lilla gröna flaggan och lägg den över din kod. Nu har vi byggt en startknapp för projektet. Vi testar att trycka på den gröna flaggan ovanför katten. Så börjar katten springa. Den springer lite för fort, så vi sänker längden på stegen här. Vi skriver in 2 istället. Det blir lagom. Sådär, nu går den långsammare. Nu har vi kodat vårt första program som styr en figur. Med mer kod kan man få den att göra massor av saker. Vad vill du skapa i ditt projekt?